kan ikke huske at det har vært noe tull med de kapetene i det hele tatt. Positivt. Hva er positivt med det? Ja. Hva som er positivt? Ja. Det gjør jo lastingen mye, mye lettere da. Tidligere var jo gjerne vi måtte være to mann i lastrommet. Sant? For det er så, spesielt bak, for det er såpass langt inn til veggene. Sant? Da er man avhengig av at man er to mann. Sant? Nå er det, holder det med en mann i hvert lastrom. Upplever du någon skillnad på hastigheten på lasta med sliding carpet om det går fortare? Ja, det går mycket fortare. Ja. Plus att vi är ju ganska lite folk på jobb efter vart. Ja. Sånt efter pandemin har så men nu klarar vi oss med en man i vart lastrum. Ja. Sånt tidigare var och klart visst man är alene bak lastrum utan sliding carpet. Det är inte bra i det hela. Nej. Sånt. Har du någon uppfattning om vilken tid, hur mycket du sparar i tid på sliding carpet jämfört med manuella? Det avhänger av hur mycket stärk man har. Ja, men om du har för, ja. På en vanlig bodemaskin sparar säkert 10 minuter. Okej. Okay. Så det är väl jag tror också. Ja. Hur upplever du med ergonomi? Märker du någon skillnad? Alltså ergonomin kunde ju varit bättre, men alltså det har ju med flygtypen att göra. Ja. Alltså det är ju på en Airbus kan ju nästan stå upprest och lasta. Ja. Sånt. Nej, jag tänkte med sliding carpet så behöver du inte... Det är mycket lättare. Man kastar inte bagaget in i lastrummet. På en vanlig utan sliding carpet så måste du sitta igen i dörröppningen och kasta bagagen helt in till han som sitter inne i lastrummet. Så. Ja. Så blir det lättare att det som man fyller upp lastrummet. Men HMS är ju inte helt... Så det är klart att det har blivit en stor forskjell med sliding carpet kontra ingen sliding carpet. Ja. Vi... Så det går rätt i vägen. Vi tackar. Ja, det var hyggeligt.